Välkomna till dagens Geosnack. Den Välkomna. 2 december. Ja, På vi fick fredag. ju skjuta bak vårt söndagssnack. Vi hade lite andra planer i helgen. Så Ja, det får bli en fredag idag. Vårt sista avsnitt för nu i alla fall. ja, precis. Sen får vi se hur vi tar det vid. Ja, precis. Och idag då så tänkte vi snacka om något så vanligt som event. Det finns lite olika varianter. Vi kan ju börja med de typerna som finns. Det är ju liksom ett vanliga event. Sen är det mega-event, giga-event, community celebration event, Sito-event. Har jag glömt något? Jag tror inte det. Jag tror det var alla. Jag får för mig i alla fall. Kan nog Vi vara kan så. ha glömt något, men Ja, jag tror det var alla. Och Celebration-eventen är ju speciellt för det är väl bara i år om jag har förstått det rätt. Alltså, ja, eller egentligen var det bara förra året, men eftersom att pandemin slog till så sköt de ja, lite på det. precis. Och det är lite Och det är så. ju för att fira 20-årsjubileumet som i år är 21 eller 22 årsjubileum, Ja, tror jag. det borde vara 20 förra året va? Jag tror det. Jag kommer Och inte det var, ihåg. ja, skitsamma. Lite oklart. De har ju delats ut till vissa deltagare kan man säga. Som har fått anordna sådana event. Och nu går de ut då sista december. Så det gäller att har man några kvar så gäller det att använda dem. Ja visst borde det vara 22 år precis. Det har du nog Ja, rätt i där David. det låter bekant i alla fall. Åren går fort när man har roligt så att säga. Jag har anordnat ett celebration event. Och det var väl spökeventet? Det var det. Det var det. Ja. Ja, just Som sen Ida nämner här. Och det stämmer. Jag var på GVs spökevent tillsammans med Liam. Det var läskigt. sen var ju även T4-eventet var jag också med och anordnade som också celebration event. Ja, okej. Sen är det ett i Lerum idag, imorgon, bara för att nämna några andra. Där det Ja. tydligen kommer släppas en hel del labbcacher. 100 stycken tror jag till och med om jag minns rätt. Åh jädrar. Ja. Och, Det var inte lite. nej, de har gjort en liten labbtrail. Så den här labbstigen kommer ligga med 40 meters mellanrum Okej. längs en rund slinga. Oj, vilken spännande touch på labbcache. Ja, nu ska vi säga att man får inte ha event för att logga cacher. Ja. Det får man inte göra. Man får liksom inte Om, skriva i eventet hejsan vi syns här för att gå en promenad och logga cacher. Det får man liksom inte göra. Men däremot kan man ju logga cacher efter eventet eller innan eventet. ja. Och det gäller samma när man ska släppa cacher. Om man har event och släpper cacher, då får du göra det efter eventtidens slut. Men du får inte skriva någonting om det i eventbeskrivningen om jag har förstått det rätt. Jo, men det kan du göra. Det har jag gjort och det är okej. Ja, det är Och okej. jag har Jag fick sett för mig andra att det göra. var så här att du får skriva, det kanske kommer en överraskning, men du får inte skriva att vi släpper cacher efteråt. Ja, Något sånt. jag har sett båda varianterna. Ja, okej, men då så. Det är lite olika beroende på vem som godkänner tror jag. Kan vara så också. Låter det vara osagt. Ja, Det har vi community-eventen, ja, precis som tar slut det här året. Sen har vi Sito-event. Då går man och städar. Eh, Plockar skräp helt enkelt. Jag håller Sverige rent. precis. Och då brukar det Nu väl vara ungefär en timme va? ja, de måste vara en timme. Ja, Sito-event måste vara en timme. Och om man backar tillbaka till community-event så måste vara 2 timmar. all right. Så, okej. Så det gäller att kanske hitta på någonting medan man är där. Ja, men precis. Ja, Sen det har hade vi du gjort ganska snyggt. Du hade ju lagt ut lite petterör på ditt event där vi fick gissa lite antal om det var legobitar eller pasta eller hårsnodd eller vad det var. ja, gick det bra för dig då? Nej, Nej. vi hamnade ju inte ens på topp 3. Nej. Men det var kul. Det var spännande. Ja, jag tänkte det var tvungen att bara liksom ha någonting för det var tiden men när man sitter där runt lägerelden. Ja, men precis. Mm. Sen har vi ju vanliga event. Mm. Och
jag vet inte, är det något krav på det? Men jag vet att de är minst 30 minuter långa i alla fall. Ja, det är det enda kravet att de måste vara. Ja, men de får vara längre. Ja, de får väl vara hur länge som helst. Ja, då så. Kan väl ha en hel dag Ja, om man vill det. Nej, men det är väl enda kravet som finns. Sen finns det olika krav på hur nära inpå eventen får vara också. Ett Sito-event och ett event får vara precis inpå varandra. Men ett ja, event och ett event får inte vara det. Det ska vara, om jag minns rätt så ska det vara så 5 timmar emellan. ja, Det kollade jag upp i förra sommaren då när vi hade T4-eventet. Då hade vi ett Sito-event innan och så hade vi vårt vanliga event efter. ja, just det. Ja. Och det är inte personbaserat utan det är ju generellt. Så Ja, om jag har precis. ett event då får inte du ha ett event nära in på mig heller. Nej. Så, så det är mer generellt. Oh, det var spännande. Jag kan ju berätta min upplevelse av det. Så kan du ju berätta du som anordnade det tillsammans med Karisama. Ja, precis. Jag fick ju nys om det. Jag är med i en grupp som heter Geocaching i Sverige på Facebook. Och där fick jag nys om det. Och jag som aldrig fokuserar så mycket på T4, alltså klättercacher. Eller cacher som behöver lite extra energi för att logga. Tyckte det lät spännande. Så jag drog till Norrköping och åkte till Yxbacken för att delta på det här. Och då var det också det här Sito-eventet innan. Eh, så vi plockade lite skräp, eller det var inte så mycket att plocka. Det var ju, jag tror de som sköter det där på platsen hade gjort det ganska bra, så det var inte så mycket skräp. Men sen var det ju en överraskning högst upp på den här backen. Den var jobbig. Ja, där uppe var ju Sito-eventet. Nej, Det var Sito-eventet var nedanför. T4-eventet, Ja, förlåt, precis. T4-eventet var uppe i backen, så Ja, du var tvungen att gå upp för en yxbacken som är en ja. slalombacke. En skidbacke, så heter det. Ja, och efter, ja, vi fick ju lite glass där och snackade lite geocaching. Och sen fick vi också vi fick papperslappar där det var ett pussel för en travel bug. Tror jag, en Mm. kod till en travel bug. Men sen när eventet var slut så släpptes ju ett gäng cacher som var eh, T4, de mesta. Det var en eller två stycken som inte var det. Men just Ja, den dagen så tog jag inte dem utan jag åkte alla tillbaka. cacher alla cacher är ju över T4. Ja, okej. Därav namnet T4-event. Ja, precis. Ida frågar vad gjorde ni egentligen på spökeventet? Ja, Ja, det kanske du kan berätta, du som anordnare det. ja, det går egentligen ut på att vi som anordnade eventet får skrämma skiten ur deltagarna, rent krasst. Så att Check. längs med en slinga på ungefär, vad kan det varit, Benjamin, en 800 meter, en kilometer kanske att gå från Ja, parkeringen till eventplatsen. Där hade vi ställt ut massa spöken, massa lyktor. Ja, men tänker liksom som Halloween så det lyser upp i skogen. Sen var 7 spöken tror vi var totalt som skrämde deltagarna som gick längs med den här stigen. ja, Jag stod bakom en stor tall när Benjamin och Liam var helt fokuserade på en TB-kod var det väl? Ja, och en liten just lykta som det. stod i skogen, skulle ta kort på den. Jag hoppade fram bakom dem och skrämde ner dem. De hoppade till, tappade nästan Jag telefonerna i skrek. marken. Du skrek ja. Det var läskigt. Ja, men så hade vi problem att hitta alla TB-koder, men så visade det sig att ni hade glömt att lägga ut en del av sanningen, så att säga. Glömt och glömt, det var något spöke som hade tagit det med sig eller något. Ja, precis. Ja, Nej, så ja, det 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 var blev väldigt lite roligt. det är andra året i rad som vi hade det, så det har blivit uppskattat, både T4 och spökeventet. Ja, det kommer Vi att vara fler på. får se om det blir nästa år. Ja, Kul men att det var ni väl verkar kul. gilla det i alla fall.
Det Och det kommer var fler chanser. ja, det gör det nog. Mina barn är ju med och är spöken och de gillar ju det där. Ja, De är ju också utklädda. ja, det var läskigt. Det var någon av dina barn som jagade oss. Ja, det Ja. var riktigt roligt. Eh, men kom du ihåg ditt första event som du gick på? Och hur kom det sig att du gick på ett event? Mitt första event, det måste jag nästan kolla. Får jag göra det? Får jag kolla upp Ja, det? absolut. Du kan ju babbla på om ditt första event. Det kanske ligger mer närmare i Ja, tiden. mitt första event var inte ett vanligt traditionellt, utan jag vart indragen som volontär till FAD 2013. Så det var ett mega-event. Eh, och kort innan, alltså hur jag vart indragen var ju att jag hade ställt frågan på Facebook om någon ville geocacha med mig, för jag var så pass ny på det här. Och då kommer en kvinna som heter Vallafrun och hämtar mig, så vi geocachar tillsammans. Eh, jag kommer inte ihåg exakt hur det gick till, om hon ställde frågan eller hur det hela gick till, men på något sätt så vart jag indragen i hennes volontärgrupp. Så vi planerade en del av det här eventet. Och som jag har förstått det så har de haft väldigt många sådana grupper som har haft en varsin del av det här eventet. Någon har planerat föreläsningar, någon har planerat typ labbcachar och någon har planerat, ja, lite så här. Mm. Eh, och då minns jag att då gick jag på en skola i Järna och de hade byggt en drake där. Och så jag frågade skolan om jag fick låna deras jättestora drake och hänga upp i skogen. Så vi åkte och hämtade draken och hängde upp i skogen. Det var en del av Mhm. en traditionell cache, eller traditionell kanske det, men viss kanske. Jag kommer inte ihåg riktigt, det var så länge sedan. Mm. Eh, men det var mitt första event och vi fick höra på massa föreläsningar och det fanns mycket geoshoppar som ställde ut sina föremål fysiskt på plats. Just det. Ja, så det var Men väldigt spännande. där kommer du in, jag ska svara på din fråga sen. Där kommer du in på det här med mega-event Ja, som brukar oftast ha sådana där föreläsningar ja, och sånt. Och vi har ju haft ett årligt mega-event i Sverige nu de senaste åren. ja. Det Men var det ju är nu de FAD, senaste. ja, det var ju FAD som vi pratade om tidigare, något tidigare geosnack. Men i år så hette det bara Mega Sweden och var på sommaren. Ja, just det. Ja, men det var bra event, det var det. Mycket folk, jag tror det var sådär en 600-700 kanske. Något Ja, sånt. kanske något sånt. Mm. Och sen har jag Men varit det på, fyllde ut den lilla byn Höre som den var i det året. det var ett mega-event också det. Ja, Ja. så det eventet jag varit indragen i var det var alltså första eventet jag var på någonsin och det var mega-event i Hölö. Mm. Så det vart det stora rubriker om i tidningen sen. Att det hände så mycket i den här lilla byhålan. I morgon, jag vet inte om det blir något mega-event nästa år. Jag har inte hört någonting om det. Så att än så länge så lär det väl inte bli någonting som läget är nu. Lite synd kan jag tycka, men Ja, kruxet är det där med FAD och mega. Det är liksom, det är det är ingen jättemycket som jobb. ville ta tag i det. Det är extremt mycket jobb att göra. Sen sätter man ju de gränserna själv i och för sig hur mycket man vill att det ska Ja. finnas att göra för deltagarna. Och nu har det ju varit färd, alltså de har ju kallat det för minifärd, men där har man ju fått hjälp lite grann. Men där fokuserar de mest på cachingen Mm. Ja, eh, och inte så mycket på föreläsningen. nej, precis. Och det senaste året, förra året och i år var ju Minifad ett vanligt Ja, event. Nej, ja just det. jag var tvungen att tänka efter här. Jag tror att det som var i år var ett celebration event. Ja, det Kanske. var det nog. Kommer inte ihåg. Jag var med på det i alla fall. Ja, just det. Men nu minns jag. Jag har sett lite på Instagram. Ja, uppe i Uppsala var det då. Mm.
Jag tittade på tänkte på din fråga där gällande mitt Ja, första event jag var på. Det hette Drakflygning i Himmelstalund. okej. Himmelstalund är ett fält i Norrköping där man kan spela fotboll eller flyga drake i det här fallet. Då skulle man ta med sig sina drake och flyga där. Packa picknickkorgen och en drake och vara välkommen, står det på beskrivningen. Det var 2013 det. Det är många år sedan. Ja, men det var ett tag sedan. Ja, sen har det blivit ett par stycken. Jag tror jag har gått på 95 vanliga event. Ja, 1 giga, 6 mega, 17 Sito. Det var inte så många Sito. nej. Det var kanske det vi skulle ha imorgon. Ja, men precis. Ja, men precis. Speciellt om det är max, där brukar det hamna en del skräp runt Då, omkring. då får vi väl ta en renare plats. Ja, Men, ja, mega det är liksom ett större event och sen har vi ju giga-event. Det är ju ett ännu större event. ja. Och det Ja, har väl aldrig varit något sånt i Sverige, om jag har förstått det rätt. nej precis. 500 plus deltagare för mega. Vad är det på giga då? Det borde man Är det inte veta. typ över 1000 eller något sånt där? Det är nog något sånt. Jag tror att flera Ja, tusen typ. Ja, precis. precis. Kan slå upp. Jag har varit på 1 giga i Hamburg. Det var jättemycket folk. Oj, Det var nästan för mycket folk tyckte jag. Det var så liten yta vi var på. Nu kollar jag. Wheel of 10, 5591. ja. Här står det att Giga eh, besöks oftast av fler än 5000 medlemmar. Mm. Så det är verkligen Giga. Ja, det var mängder med folk. Ja, Det var ju lite samma sak där. Det fanns ju föreläsningar, det fanns shopper och så. Sen är ju geocaching är ju väldigt stort i Tyskland också. Så att det här var i ja, Tyskland. Jag tog fram en lista häromdagen, nu har jag inte den kvar, men de största eventen i Sverige har ju varit de här FAD-eventen. ja, just det. Runt, ja, mellan 600-800 deltagare. Ja, jag har bara varit på ett. Men jag satsade på att åka på fler, men då hade jag varken bil eller körkort. Så att det blev aldrig av. Det var lite för långt bort. För jag tror att nästkommande var typ i Skåne eller någonting, om jag minns det rätt. Jag kommer inte ihåg. Långt Näst, var det i alla fall. nästkommande, vadå? Ungefär från 2013. Ja, Så året efter, jag kommer inte ihåg om det var Skåne eller inte, men det var långt i alla fall. ja. Nej, vi får väl hålla tummarna för att det blir något mega i nästa år. Ja, det får jag hoppas. Det är Ja, kul att gå på. är det Viking-eventet du tänker på i Norge? Imorgon. Ja, precis. Det hade jag tänkt att gå på förra året tror jag det var. Men det vart inställt då på grund av covid. Eller om det var förra året. Det kan det nog ha varit. Vi kan kolla lite snabbt här. Vi tar fram Project GC där. Sen, jag har inte gjort några egna event. Men du har gjort en del. Ja, Vilket var ditt första gjorda event? Kommer du ihåg det? men nej, det kommer jag inte ihåg. Jag får kolla här nu när jag ändå har sidan uppe här. För nu har Ja, jag den här. precis. Precis. Det är tur man har en statistiksida där man kan kolla saker. Mitt första event måste ju varit ett vanligt event. Där, 2014. Badevent hette det. Och det lät mysigt. Ja, det var i augusti. Okej. Ja, precis. Men det var vid en badplats kunde man komma dit och bada. Jag vet jag hade en badboll som en loggbok. Nej, vad roligt. Ja, man Har skulle bada du, då, ja. har du alltid så här unika loggböcker? För nu på spökeventet upptäckte jag ju efteråt på ditt Instagram att du hade, kommer du ihåg om det var något huvud av något Men slag? du missade den loggboken? Ja, jag missade den totalt. Nej! Jo, jag såg det först på Instagram och jag bara oj, jag har inte loggat.
Jag kan gå och hämta den om det är någon vill se. Ja, gärna. Det var Vänta jättekul. ett ögonblick. Ja, och då han hade på det här spökeventet hade han lagt någon form av ljus under ett berg. Och bakom det ljuset så fanns det ett huvud där folk fick logga sitt besök. Men jag och Liam missade ju det totalt. Det var roligt. Nu då? Ja, ja men precis. Där. En Ja, byst. Där har folk skrivit sitt väldigt namn på roligt. här. Men har du alltid så här unika loggböcker eller har du någon gång haft så här? Nej, det är väl, nej. För det mesta är jag ett anteckningsblock. Ja, okej. För att på det här T4-eventet då var det också så väldigt speciellt Och det var loggsätt. ett stort plus. Ja, precis. Ja, ja, precis. Giga och Mega-event brukar ha en speciell loggbok. Jag vet, ska vi se. Mega FAD som var i Linköping. Kan det ha varit 2016? Då hade de i alla fall, då hade de satt upp en stor korg eller någonting i taket. Och så skulle man stå på någon balkong och vika ett pappersflygplan och sen försöka kasta i den där tunnan. Jaha. Kul. Det var lite speciellt. Nu ska vi se vad David skriver. Loggbok från Gigabrag var också kul med en stor skylt om geocaching typ med bokstäver. Och DVHQ förut. Var ju uppblåsbara bokstäver. Ja men precis. Det brukar vara lite speciella loggböcker på ett större event sådär. Ja, men det ska vara mitt mål. Om jag skapar event någon gång i framtiden, då kommer det inte vara en loggbok, utan det kommer vara speciellt. Bara Ja. för att Och det är kul. du har inte anordnat något event tidigare? Nej, vi får se om jag gör det någon gång i framtiden. Eller om jag och Liam skapar något vi möts på mitten någonstans. Har du gått på ett giga-event där det varit en nanologgbok imorgon? Det Oj! känns som riktigt taskigt. Ja, jag tänker mig så här 1000 personer som ska sitta och pilla på den där nanologgboken. Ja, verkligen. Kilometer lång. Ja, det Ja, vore det ju blir något. en väldigt lång loggbok om du bara ska ha en. Ja, nej, men jag gillar loggböcker som är speciella, för det blir ju något litet extra när man loggar då. Så det är kul. En egen nano skriver jag på, ja, som man får ta Ja, med sig hem. precis. Nu ska vi se, jag fortsätter med det jag gjorde förut. Jag skulle kolla om det fanns några. Nej, Ja, du det var det tittar inte. Ja, mega-event. ja, precis. Ja, men det är Viking-eventet här 2023 i Norge. Det är söder om Oslo. Det kommer det vara. Spännande. Nu har vi ett det är Viking-eventet är i maj nästa år. Sen har vi ett i augusti nästa år i Finland. Tror jag det var. Ja, precis i Finland. I Helsingfors. Precis. Ska du gå på den imorgon? Hej då Ida! Ha en Tack för bra att du var med. fredagkväll och helg. Jag vill gå på ett större event i alla fall. Ja, det var länge sedan man var på sånt. Ska man Varför, hålla utkik lite. varför får jag inte upp dem på kartan? Men David då? Har du varit på ett mega? Nej, du har All. inte varit på ett event. Hur länge har du geocachat? Frågar du mig eller David? Nej, David, 1,5 år. Morgon då? Hur länge har du geocachat? David har förstått det från södra delarna. Ja. Morgon då? Vart befinner du dig i Sverige? Örebro. Men där är ju ett event i helgen om jag minns rätt. Multitaska. Vi kör vårt event och sen åker vi till Örebro. Ja,
Det är ett på Djurgården imorgon vet jag i alla fall. I Stockholm dock. Inte Örebro. Varför får jag inte upp den på kartan för? Mitt tips om man vill gå på event men inte vågar. Ta med en vän, även om den inte geocachar, så kan man ju alltid gå tillsammans med någon. Ja, precis. Vi får skärpa till oss. Men det är mitt bästa tips. Att ta med sig någon kompis eller någonting. Så har man någon att prata med ifall man inte vågar ta kontakt med andra. Nej, fel av mig. Det är inget event i Örebro imorgon. Däremot är det i Strängnäs, Mora och nej, imorgon, herregud, det är tredje imorgon. I Lerum, Borås, Växjö, Stockholm, Gävle, Vellinge, Strängnäs, Vilhelmina. Där är det event imorgon. Jag undrar vad det var i Strängnäs. Nej, så. Imorgon är det event i Strängnäs. Kan inte du komma dit imorgon? Klockan 1 på Max. Ja, Nu käkar vi ja, lunch ihop. jag har planerat. Det är jag kommer vara där och Benjamin kommer vara där. Mm. Och sen en kille till. Ja. Det blir lite svårt med tanke på att de bor i varsitt Jag håll. vet, jag vet att det är en bit härifrån. Får börja cykla redan nu. Ja, du får göra det. Ja, Liam får också komma. Det är bara att ta cykeln, det är bara Han att får köra. också börja cykla nu. Ja, precis. Ja, nej, det är svårt. Men om vi kollar på Örebro. Den 9 december är det Celebration Event i Örebro. Den 26 december. 13 december. Jag tar tandemcykeln. Så hämtar ni upp morgon på vägen i Örebro. Precis. Där är vi. Det är värsta grejen. Nu spårar vi. Ja, precis. Trippelcykel. Och slipper morgon trampa någonting sista biten. Det är ett drönare-event den 10 december i Örebro också. Eller strax utanför Örebro ska vi säga. Oj, det lät spännande. Jag faktiskt gjorde det. Jag har köpt en drönare. Så att jag tycker det är kul. Du får ta mod till dig och gå på event i Örebro. Vet du att jag var på ett event i Örebro det måste vara i somras. Det kom, hur många var vi? 5, 6, 7, 8 pers på det eventet. Varav en var från Örebro. Oj, Resten var utifrån. 2 stycken, de som höll i eventet var holländare. Och sen var det mitt gäng på 5 personer som var där. Så att, ja. det var spännande. Nej, mitt gäng var 6 personer, just det, så var det. Ja, jag gjorde en liten kul grej förra året. Vi kan ta det, jag sparar den till eftersnacket. Ja, precis. Men jag tror vi är ganska klara med event, va? Eller har vi något mer att tillägga? Nej, vi har ju snackat mycket minnen här. Det var trevligt. Ja, det finns ju många tema-event. Ja, Det just gör det. Ja, ditt var ju skulle jag säga, var ett solklart tema-event. Rätt inställning. Livet är för kort för att inte gå på event. Skit med Helt rätt. avslutning på den här IO-snacket. Ja, verkligen. Så pass på, greppa första bästa event och gå dit, snacka lite skit med folk. Vem vet, man oftast... Ha det som ett mål inför 2023. Det är ju Ja, snart ett år. Så ställ som mål, gå på minst 5 event. jag skulle ju kunna göra så här. Jag skulle kunna åka upp till Örebro och ha ett event bara för morgon ska få gå på ett. Ja, Ja, helt klart. någon gång under nästa år. Det skulle kunna vara ett mål. Så kan Liam skapa ett i Skåne. Men då får jag ta reda på vart du bor någonstans också så att det blir lite lättare för dig att ta dig dit så du slipper cykla genom hela Örebro. Och på Nej, trippelcykeln. nej, jag kommer inte på trippelcykeln. Jag kommer med min bil i så fall. Ja, Precis. men så får vi göra.
Men då så. Men vi tackar så mycket för att ni lyssnade och ett extra tack till er som var med och skrev och ställde frågor och deltog på ert sätt. Så får vi se när nästa tillfälle är. Jag och Benjamin ska väl sätta oss ner och fundera lite på hur vi ska göra med fortsättningsvis. Yes. Så det blir en Yes. liten paus nu. Men det är Ja. bara att hålla utkik i den här Discord-kanalen på EU-snack, så dyker det väl upp lite information där så snart vi har den. Ja, men precis. Det är en säsongsavslutning. Men ja, precis. Vem vet, det kanske dyker upp någonting i någon närtid Ja. om vi får feeling. Ja, Ha det gött då precis. mina vänner. Hej då! Hej då!